Det är en liten stund kvar. Vi kommer att försöka göra en sammanfattning av både dagen men framförallt också de här tre omgångarna som det har blivit nu de senaste tre åren, eftersom det här är sista delen i en trilogi där vi har börjat titta över ett övergripande perspektiv och titta på samhället, gå ner på vardagen och sen titta på den enskilda individen. Sen hörde till saken att mitt tåg går 17.10 och 17.15 skulle du vara ute i någonstans, inte centrum. Så att vi kommer tyvärr behöva springa i 180 knyck när klockan är 16.45. Och det handlar inte om att vi inte vill vara kvar här. Det handlar om att det finns andra saker som drar att, iväg oss. Att vi har gjort en jävligt dålig planering. Men samtidigt innan vi kör igång vår sammanfattning så vill vi passa på att tacka för att ni har varit här idag. Otroligt roligt att se så många här och hoppas att ni har tyckt att det har varit lika spännande och intressant som vi har gjort. Precis. Och efter Karin så blir det ju lite så här, ja, nu ska vi prata om sådana här lite, vi är inte lika roliga och spännande och sådär. Men någonstans så känns det som det kan vara intressant att ändå försöka knyta ihop den digitala verkligheten som det här ändå har handlat om. Och någonstans om man börjar så kanske vi ska börja idag. Därför vi började lite bakvänt helt enkelt med den digitala samhället. Men den digitala människan som då lite idag vi ändå försökt se individen 2.0. Förhoppningsvis har ni fått tankespån, för det har varit idén, tankespån att ta med er hem, både att använda i jobbet men också för er själva. För någonstans så hamnar vi väldigt mycket här. För det vi har märkt, eller det vi har och kan också konstatera under de här tre åren, framförallt idag, det är ju att vi som människor har blivit mer och mer digitala. Mycket tack vare den här tekniken som faktiskt hela tiden utvecklas och hjälper oss att bli digitala. Hjälper oss att ta del av en digital verklighet. Och om man tidigare kanske har, om man backar och tidigare har sett det digitala som en egen värld, någonting som håller till någon annanstans, där det är vissa människor som är otroligt duktiga på att ta tillvara på det här digitala, lite grann som Oculus Rift, så behöver vi idag inse att det digitala genomsyrar vår vardag. Och behöver genomsyra vår vardag. Det är som att lägga ett digitalt raster på vår verklighet. Där det digitala ska hjälpa oss att förenkla verkligheten. Hjälpa oss i vardagen. Och då behöver man se det digitala hela tiden som hjälpmedel. Och inte som hinder. Precis. Och framför allt också när det handlar om att fundera. Vem är individen som vi möter? Både att utnyttja den data som vi faktiskt kan få tag på, men också skapa närvaro. Jag tycker det har varit väldigt bra just där Susanne visade närvaro. Att faktiskt titta vad gör folk. Inte bara fråga vad de gör, utan vad gör folk. Men också titta på vad gör väldigt många individer och vad gör den individen. Men också fundera över vilka beteenden är det vi har. Vilka influenser är vi får. Vilka priming är vi utsatta för? Och som marknadsförare kan man då fundera vilka priming ska man kunna använda för att få folk att göra som man själv vill. Men och sen vilka incitament är det faktiskt vi behöver för att få individer att må bra? Att göra bra saker? För idag är det digitala väldigt, väldigt mycket mer än vad det var för ett antal år sedan. Om vi tittar utifrån det perspektivet som jag och Niklas arbetar med, så behöver vi titta på alla de touchpoints, alla de punkter digitalt där vi möter människor och där människor kan möta varandra. Och det innebär att man behöver se våra tjänster, våra produkter, våra varumärken ur ett mycket, mycket bredare perspektiv. Vi behöver också fundera på var någonstans
behöver vi möta människorna för att de ska förstå oss? För idag är det våra beteenden väldigt mycket som ställer krav på var någonstans vi möts. Precis. Förra året så pratade vi väldigt mycket digitala vardagen. Utifrån ett perspektiv, mer vad ska man säga, ett socialpsykologiskt perspektiv, mer gruppperspektiv. Och helt enkelt utifrån folkligheten. Och den är ganska viktig att ta med sig in i den digitala verkligheten. Och en sak som vi har lärt oss och lärde oss då är också hur vår tidsuppfattning har förändrats utifrån den vardag vi ska leva i. Därför vi är i ett kontinuum mellan att faktiskt efterfråga superlive information, superlive kommunikation, lite. Man kan fundera över media. Ibland går det fortare än kvickt, helt enkelt. Det är ibland så att vi efterfrågar information innan det ens har hänt. Men den andra delen av kontinuumet är att vi söker on demand. Helt enkelt, vi behöver finnas där när folk behöver oss. Inte när vi tänker att vi ska finnas där, utan när människor behöver oss. Så hela vardagen bygger väldigt mycket på realtid. Och det innebär att vi behöver förhålla oss till en mängd olika saker. Framför allt så måste vi idag lära oss att förstå människor på ett helt nytt sätt. Förstå vilka behov vi har och kunna förutse vilka behov vi kommer ha i framtiden för att kunna skapa tjänster och produkter utifrån det. Och även information. Och när vi då skapar de här lösningarna eller svaren på de här behoven som vi människor faktiskt har, så måste vi också lära oss att förvalta det på rätt sätt. Att faktiskt ta hand om allt det vi skapar för att kunna distribuera det när varje enskild individ har behovet. Inte när vi har behov att distribuera. Och då handlar det om att kunna göra det på så många olika platser idag. Eftersom våra mänskliga beteenden skiljer oss åt, så behöver vi också se till att vi distribuerar det där vi människor finns. Oavsett om det är offline eller om det är online. Och om det är online, på alla möjliga olika punkter där vi människor faktiskt rör oss. Precis. Och den plats som vi faktiskt rör oss är ju i det digitala samhället. Hela den här serien började faktiskt på ett tåg på väg, antingen, jag kommer inte ihåg om det var till Dalarna eller från Dalarna, men det är en sträcka jag känner väldigt väl vid det här laget. Och de som följer mig på Twitter känner den sträckan också väl. Därför de vet att mellan Avesta och nästan ända in i Uppsala så finns det i princip ingen uppkoppling. Och plötsligt så inser man, hur fungerar ett samhälle idag där inte en riktigt, riktigt bra infrastruktur faktiskt finns. Både den stora infrastrukturen, men också idag i det lilla, i företaget, i familjen ibland. Finns det bandbredd för att möta varandra? Finns det bandbredd att hantera individer som målgrupp istället för stora målgrupper? Så det här är en oerhört viktig del. Därför företag och organisationer står inför en digital darwinism. Eller hur? Och det här handlar ju helt enkelt om att vi står inför utmaningarna med att vi är jätteuppkopplade. Där vi har varit inne att fundera, ska vi verkligen vara så här uppkopplade som Jonas var inne på? Vi har en kundinriktning på i princip allting. Alltså inte customization utan customerization. Och vi står inför, sen kan vi diskutera vad som är faktiskt disruption och egentligen bara en utveckling. Men vi står inför flera delar där vi utmanas
De gamla strukturerna utmanas gentemot de nya. Och helt enkelt både individen men framförallt samhället, företag och organisation står inför en transformation. Och då kan man lite lätt fundera, vad innebär den här transformationen? Vi möter inte längre Gud, vi möter det digitala. Jag är ju gammal teolog, så jag känner igen mig i det som Karin berättar. Men i det här så handlar det ju väldigt mycket om att använda de metoder som vi har och utveckla dem i vilken grupp som än finns. Och där vi behöver skapa kunskap, vi behöver bygga en intern kultur, vi behöver designa allting för det digitala. Och vi behöver hela tiden vara mitt i en process för det här. För det är ganska fascinerande att se vad det är egentligen som har hänt under de senaste 10-15 åren. Om vi backar och tittar på hur vi skapade teknik innan, så skapade vi teknik som vi människor sedan fick förändra våra beteenden för att kunna använda. Det var tekniken som drev det framåt. Men nu har människan någonstans sprungit ikapp tekniken och sprungit om tekniken. Så idag, för att vi ska skapa teknik som vi använder, teknik som vi människor kan ta till oss och teknik som fungerar i vårt samhälle, så behöver vi idag skapa teknik utifrån mänskliga beteenden. Idag är det människans beteenden kopplat till tekniken som avgör om det ska användas eller inte. Så för att klara av den här digitala transformationen som vi är inne i, så handlar det inte bara om att investera i massa teknik. Det handlar lika mycket om att förändra sitt sätt att tänka, förändra sitt sätt att kommunicera och framför allt utgå ifrån de mänskliga beteendena. För det är trots allt vi människor som i slutändan ska använda tekniken. Om man tittar då på vad vi ska ta med oss in i det här samhället, så är det att vi måste koppla ihop mycket av nytta med upplevelse. Både i kommunikation som är mitt och Saras gebit, men i alla andra delar också. Att fundera, hur upplever människan faktiskt det som är nyttigt? Kan man uppleva nyttan, och kan vi framför allt sälja in det som är nyttigt genom att jobba med riktig upplevelse? Oavsett om det handlar om flingor eller om det handlar om faktiskt en politisk åsikt eller hälso- och sjukvård. Den här är oerhört viktig i alla delar. Hur jobbar vi med konversation med de människorna som vi möter? Hela tiden så behöver vi utmana vår vilja till inifrån och uttänkande. Det digitala utmanar det oerhört starkt. Och konversationen blir det bästa sättet. Och helt enkelt, vad ska vi mäta på? Ja, men det är klart vi måste mäta på engagemang. Dels för att vi kan i väldigt många kanaler. Men framförallt också att det är egentligen det enda som i längden ger ett värde. Och med de orden så vill vi tacka för både dagen och de här två tidigare omgångarna. Om ni är nyfikna på vad jag och Niklas gör i vanliga fall, så kan ni gärna lyssna på vår podcast. Så får ni veta mer om just kommunikation och digitalt varumärkesbyggande utifrån sociala medier. Så jättetack för att ni var här, och vi hoppas att ni har haft en fantastisk dag. Tack för oss.